Långa mattor, höga kammar, massvis med pudersnö, överladdade motorer, solsken. Låt oss presentera världens största lösnötest 2022. I can never quit now, I will never settle. Puppet to the game, I'm pulling strings like Geppetto. We in the same game, but I'm on a different level. I passed it, gotta keep grinding till I'm laid up in the casket. No fake round, but you feeling too plastic. Yeah, y'all feeling too plastic. They say my style crazy, but then it's straight jacket. Whoa. Why you still testing my patience? Trying to turn me into something I ain't trying to be. All the hate is a heavy rotation. You gon' lose yourself, quit testing me. Hej, välkommen till Sledtraxtv. Nu är det äntligen dags för Skandinaviens största lösnötest. Men för att göra det här testet möjligt så har vi några vi vill tacka för lånet av maskinerna i år. Tack till Andreas Bergmark för lån av Lynx Boondocker. Tack till Ulf Sandberg för lån av Skido Summit och Polaris Skandinavia för Khaos BOOST. Så vill vi även tacka Yamaha Motor Skandinavien för lånet av Mountain Max SL och även Artget Sverige som har lånat ut den här hardcoren till oss. Ja, det är de som gör det möjligt, men vi har även tre huvudsponsorer. Och SM Motorservice i Boden, en fullsmetad skoterbutik med kläder och utrustning för alla uteäventyr du kan tänkas komma över. Sen har vi Vågasholme där vi har bott och ätit gott under den här helgen när vi spelade in det här testet. Och sen har vi även Norrläge i Boden, en hustillverkare som bygger huset precis efter dina egna drömmar. Kika in deras hemsida. Och det här är de kriterier som vi utgått ifrån i årets lösnötest. Lynx Boondocker 3900, det är maskinen som satte standarden i branschen med en shorty-tunnel redan 2018. Nu ser vi flera tillverkare som har gått på samma recept och det är en riktigt grym maskin. Och här är några egenskaper vi ska gå igenom i den. Vad känner du, Henrik, med Boondockern? Motorn till exempel? Alltså, motor och drivlina är ju lite grann en klassiker i det här laget. Rotax 850 E-TEC. Mycket bra effekt och sen känns det ju väldigt förfinad på något sätt. Att man lyckas få till 28-starten, riktigt bra funktion som funkar bra på de här. Ja, gasvaret är grymt också. Ja, men absolut. Och efter de här dagarna så blir man dock lite fundersam, hur skulle den här fungera med en turbo? Ja, det skulle vara något helt. Det finns ju, Skido har ju som sagt samma motor, Rotax-tillverkaren, de har ju turbo. Hur skulle Lynxen vara med den? Det får vi kanske drömma om, eller hoppas att det kommer i framtiden. Simon, vad tycker du om busigheten i Boondockern? För det är ju en busig maskin. Ja, absolut. Alltså, fintfaktoren är väldigt hög. Short i tunnel, lavsäte, bra robust. Så bra kliv i gassen. Så, ja. Absolut. Och det är ju faktiskt Bergmarks maskin, så den här har ju varit med om en hel del. Nu kanske inte vi kör som han, men det är helt klart en maskin du kan göra mycket häftiga saker med. Och när vi pratar om hopp, då kan man ju inte undvika att prata om fjädringen. Men vad säger du om den, Andreas? Fjädringen på Lynxen? Fjädringen på Lynxen är ju någonting utöver de andra. Rent hoppa, landa, den här maskinen, han sväljer. För PPS-boggen, den har ju trots allt sina gener, den kommer ju från crossbanan. Sen har de ju vidareutvecklat den med ny geometri så den funkar bättre i lösnö och allting. Så det är ju faktiskt en riktigt brutal maskin som både klarar hopp och lek trots att det är en bra lösnöskoter också. Det är ganska fränt när vi bombar på rätt hårt och ser hur han en fellandning, trots att du kom in knäppt och landade han, ja, sväljer verkligen hoppet utan konstigheter.
Ja, helt enkelt hårdrocksmaskinen här i familjen idag. Artigat Alpha Hardcore 8000. Den maskinen har ju varit med ett tag nu och det som särskiljer den från många andra maskiner, det är ju monorail-lösningen i boogien. Enkelskena som ger den unika köregenskaper. Vad har vi att säga om dem, Andreas? Den är fruktansvärt smidig och ståendes på den här så känns det mer som att styra med bena och input. Det krävs inte mycket för att ändra riktning. En smidig maskin. Väldigt lätt kör från sida till sida och det märks med monorailen. Vad säger du, Henrik, om Articatten? En annan fördel som man också får från den här med monorailen är att den bygger väldigt lite is och snö under tiden man kör. För när man har varit ute en hel dag och kört med den här, så dels att du får ju ingen snö i boggen, men även på tunneln, för att de har dragit in kylan så att kylan sitter under dynan mer eller mindre. Så att jag tror att det är en av de maskiner som håller sig lättast efter en hel dag på fjällen. Ja, det har vi verkligen märkt nu när vi har varit ute och kört. Den är ju stort sett isfri på tunneln och det är ju grymt att de har lyckats med det. Simon, vad säger du om till exempel motorn och variatorn i Articen? Den går ju hårt har vi känt det här. Vad tycker du? Jag är väldigt positivt överraskad. Det känns som en 850 trots att det är en 800. Så där man har fått väldigt mycket av motorn och den nya adaptervariatorn då. Ja, kalibreringen har de gjort jättebra i nya variatorn. Så tillsammans med motorn som är välbeprövad, den är i stort sett skottsäker, bra driftsäkerhet på den. Ja, Articat har ett bra recept på den här maskinen. Skido Summit X 850 Turbo. Det är ju det som verkligen sticker ut på den, just turbon. För de var ju först i världen med en serieproducerad tvåtakts turbo. Och vi har ju känt nu i helgen att effekten i den, det är ju riktigt roligt. Och man känner av den när man kör. Eller vad säger du, Andreas, om turbon i den här maskinen? Turbon gör hela skillnaden. Vi har ju varit upp nu och testat skotern i raviner på lite högre höjd. Och här får man ju verkligen känna att det finns betydligt mer pulver. Ja, för vi har ju även haft lyngser med 850 utan turbo, så man märker det på högre höjd att då gör det skillnad, trots att det ska vara ungefär samma toppeffekt, men då styrkan från botten och hela vägen upp i registret. Vad säger du, Simon, om Skidon? Det känns ju väldigt, väldigt bra byggt. Det känns som en väldigt säker maskin och ja, väldigt genomtänkt. Ja, det är bra fit och finish på Skido. Det har vi blivit bortskämda med några år nu. Så det är en riktigt välbyggd maskin. Vad säger du, Henrik, om Summiten? Ja, men en grej som är ny på här är ju framvagn också. Smalare 34-tums framvagnen. Det har ju som gått från
klassisk gammal tillbaka var ju 39 tum som har gått ner på 36 och nu är det 34 på det här. Och det är klart det gör att den blir lättare att lägga ner, gör de här första initieringen och grejerna. Och även när du kommer i lite högre fart och ska byta riktning, då krävs det mindre input. Precis, så det är ju en lättkörd maskin. Ja, väldigt, väldigt lättkörd. Och vi har haft skitkul på den här maskinen i helgen. I was building on the lecture. Verses coming daily under pressure. Working on applying the scheme. The true style trademark is at the edge of your dreams. I'm talking one. One shot for the kill. The breeze cut freeze up. Straight shot in the chills. I'm talking. Taking over pieces and shares. A bomb in the sky high. Check the movement is here. Yeah. Yeah. It's one heart, one shot. Now the future is yours. Go. Turning dreams into reality. In the lab with the formula and chemistry. Your memories spark and motivate and make the industry shake. We put the balls in the place. I'm talking one chance at best. Polaris Khaos BOOST, det är väl kanske årets stora snackis. För det är en helt ny maskin från grunden upp. Nytt chassi och en turbomatad motor som går som ett troll. Vad säger du Andreas om Polarisen? Ja, här har vi framförallt en lättkörd maskin. Och smidigheten i den här är förfinad från axisen. Ja. Ännu lättare att köra. Men man känner igen tryggheten, det händer ju inga hyss eller någonting. Och skråegenskaperna, det är ju grymt på Polarisen. Man bjuder ju inte upp till överraskningar, utan här verkligen en lättkörd, rolig, säker, trygg maskin. Ja, verkligen. Man känner sig trygg och hemma på den, det gör man. Vad säger du Henrik? Det är lite andra nyheter, till exempel chassit här. Ja, men exakt. Man har ju en tunnel som är både kortare och att de har smalnat av den bak till. Det är ju verkligen när man ska göra vändningar att du får en betydligt snabbare rotation på den. Första gången när man körde den här så hade man svårt att hänga med. Ja, man får vara beredd. Och sen även förra miljön på den. Det är ju en helt ny maskin från att vi har haft Axis-plattformen tidigare. Och nu när tanken och det är smalare så det känns som en helt annan maskin också. Ja, ja det är ju ganska grymt för den är ju ändå rätt snarlik axisen men det är rätt stor skillnad på dem. Vad säger du Simon om Polarisen? Jag är väldigt, väldigt överraskad att de klarar att ta 850 och så som är väldigt, väldigt bra. Och så ta en next level med en turbo. Så det blir en helt brutal maskin. Det är mycket bara effekt i den och jag tror vi är ganska överens om att det känns som det sliter mest i styret i det här gänget på den här maskinen. Det är grymt bra tryck i motorn och rapp är den. Du har inget turbolag utan effekten är där när du trycker in handtaget. Yamaha Mountain Max SL, det är en förkortning för Superlight. Det betyder ju att de har ju bantat ner så mycket vikt som möjligt för att de har bara fokuserat på så bra lösnöegenskaper som möjligt med den här maskinen. Andreas, vad kan vi säga om Yamaha? Ja, först och främst så är den inte original utan det sitter linare och en skinstyrna. Och det har vi tagit i beaktning då vi har gjort det här testet. Det gör den ju smidigare att hoppa över och nej, vad ska jag säga? Den är fantastiskt rolig. Det är bra fjädring. Nu är det ju, alltså det är ju lean så det känner ju de flesta till. Så den är ju grym att köra lite tuffare med också. Det är en riktigt fin maskin. Vad säger du Henrik? Köregenskaperna till exempel. Ja, men köregenskaperna på den här, den är ju otroligt lättkörd på sina sätt. För att, speciellt med boogie-lösningen här, monorail-systemet. När du ska börja och
Jag vill lägga upp den på skrå. Du kör ju mer eller mindre bara med fötterna. Ja. Du behöver inte göra någon direkt input på styret, utan man åker bara balanserar och behöver väldigt lite input från förare för att köra tekniskt med. Precis, ändå tycker jag den är trygg. Den är som pålitlig. Den gör ju inga hyss eller konstigheter, utan man står ju som man dansar fram i skogen med den. Vad säger du, Simon, om till exempel motorpaketet och variatorn som är ny i år? Ja, det blir lite samma som på katten, att 800S, eller om det är det, så jag är väldigt imponerad av vad de klarar att få ut av hela packen. Ja, motorn, ja. Ja, den går riktigt hårt och tillsammans med mattan har ju ett sjukt bra grepp, så den går riktigt, riktigt bra för att vara en 800. Det har inte varit lätt att utse en vinnare de här dagarna i lösnön, utan alla maskiner här är ju grymt potenta och oavsett vilket märke du väljer så tror vi inte att du kommer vara missnöjd, för det är riktigt, riktigt roliga maskiner. Vad säger du, Henke? Ja, men det är precis som du säger, det är riktigt bra maskiner och de har ju lite olika styrkor vissa av dem, så att när man har haft dem här uppradade och få hela smörgåsbordet att välja bland när vi har kört där, så då kan man ju pinpointa de perfekta egenskaper som man tänkt göra. Ska man få köra ett stort hopp, kanske man väljer en viss maskin, ska man få köra lite tekniska linjer, kanske man tar en annan. Och helheten på dem är ju bra allihop. Precis. Vad säger du, Andreas? Det är lite olika drivlinor också i dem nu. Ja, effekten gör sig påmind i två specifikt och de är ju verkligen olika. Så man har ju hittat sin egen favorit bland de här. Ja, alla har ju lite unika egenskaper, så man känner ju den är bättre på det, den är bättre på det, mer eller mindre effekt. Vad säger du, Simon? Jag är helt enig med alla docker, alltså olika kvaliteter, alltså det spörs på vilken körning alltså man vill ha, så smaken är som baken, så blir man förnöjd. Exakt, ja, de är grymma allihopa. Men ett test är ju inte ett test om vi inte kan utse en vinnare. Och i år är det faktiskt en som har dragit längsta strået. Och det är den maskin jag sitter på. Polaris Khaos BOOST är årets lösnötestvinnare i Sledtrax stora lösnötest. Tack för att ni har tittat på det här testet. Vi hoppas verkligen att ni har uppskattat det. Vi har haft sjukt kul de här dagarna. Och sen vill vi att ni inte missar oss på sociala medier. Instagram, Facebook och givetvis sleddtrax.se. Nu hoppas vi att vi möts ute i pudret i vinter. Tack!